Tilde Don Paula Eby tokhyllas av tittarna, efter draget med Thomas Ledin och Babben Larsson. Talkshowen, Tilde, fortsätter på fredagkvällarna i TV4. I fredags gästades Tilde Don Paula Eby av bland andra Thomas Ledin och Babben Larsson. Efteråt var känslorna starka hos tittarna. Hela intervjukvällen inleddes med att den folkkära artisten Thomas Ledin slog sig ned i soffan på Junibacken i Stockholm. Han som under förra året firade såväl 50 år som artist med en storslagen show på Globen, där just Tilde för övrigt var konferencier, och 70 år. 2023 har han ytterligare anledning att fira. Thomas och hustrun Marie Ledin firade rubinbröllop i maj i år, det vill sägs 40 år som gifta. Thomas Ledin berättar för Tilde Don Paula Eby att de firade bröllopsdagen på Polarprisgalan. Jag hade planer för det, tills jag insåg att det var Polar Music Prize just den dagen. Men det löste sig ändå. Det är något att fira, det tycker jag, säger han i TV4. På frågan vad som är hemligheten bakom deras livslånga kärlek, blir svaret: ja, vad är hemligheten? Det är Marie som är hemligheten. Hon är kvinnan i mitt liv, verkligen. Stjärnan berättar att han mötte Marie, som är dotter till skivbolagsdirektören och kompositören Stickan Andersson, i Stockholms uteliv på 1970-talet. Hon var en riktig pingla. Det handlar mest om det. Sen när vi blev tillsammans, så har vi vuxit och utvecklats tillsammans. Hennes bakgrund i branschen gjorde ju sen att hon blev min chef, haha. Varför vi får det att fungera under åren. Jag tror att man måste ge varandra lite luft också. Man kan inte sitta i knät på varandra hela tiden. Hon har haft sin karriär, jag min. Ibland jobbar vi tillsammans. Sen vad det beror på, jag vet inte. Men jag är sugen på henne fortfarande, säger Ledin och ler. Lite senare i programmet välkomnade Tilde dessutom komikern Edvin Törnblom, författaren Jonas Bonnier, och sedan även Babben Larsson, som numera också är aktuell som jazzsångerska. Vilket hon visade prov på i sändningen då hon avslutade kvällen med att sjunga låten Vägen hem. Och detta föll verkligen tittarna i smaken. På Nöjeslivets Facebook-sida har hyllningarna strömmat in efter programmet under helgen. Tack, det var trevliga gäster och intressanta ämnen de pratade om. Tack Babben för sången Vägen hem. En fin kväll, skriver en tittare i en kommentar på Facebook. Även programledaren Tilde Don Paula Eby hyllas för sin insats. Jättetrevligt som alltid med Tilde och intressanta gäster som bjuder på sig själva, skriver ytterligare en nöjd tittare. Tilde är jätteduktig och bra gäster, skriver en annan tittare. Så härligt och så naturligt. Alla gäster måste bara känna sig välkomna och betydelsefulla, skriver en tredje.